Välkommen upp på scenen, Lennart Gulbrandsson, som då representerar hur Riksantikvarieämbetet arbetar med modellen Wikipedian in Residence. Mm. Det är du det? Ja, det gör det. Visst är han trevlig? Du, det här brandtalet väcker ju också en del frågor och invändningar, kan man tycka. Naturligtvis. Vad finns det för problem med det här synsättet på att hitta experter bland alla människor på jorden? Ja, det är inte så stort problem att hitta experterna. Problemet är att få ihop dem med de vanliga experterna och få dem att komma överens. Ja, okej. Okay. Och vi har inte någon fullständig lösning än, men jag tycker det finns en sak som man ska lära oss av det här, och det är testa. Har man inte testat så vet man inte om det funkar eller inte. Nej. Du ska ju få en stund på dig att beskriva vad det är du gör för någonting egentligen, hade jag tänkt. Men jag, som journalist så använder jag ju väldigt många olika informationskällor, och Wikipedia är ju en av dem. Ja. Den fråga man alltid ställer sig, det är ju hur kan jag kontrollera att alla uppgifter i den här artikeln eller på de här hyperlänkarna faktiskt är relevant och korrekt. På samma sätt som man gör med alla andra källor. Ja. Man dubbelkollar med andra artiklar, man låter inte viktiga påståenden stå okontrollerade och så vidare. Jag skulle vilja säga att en del som är uppvuxna med ett annat sätt att inhämta information säger att det här har gjort det kanske inte svårare i sig att kontrollera källor, men mer tidsödande. Därför att de är så otroligt många fler. Jag håller inte riktigt med om det. Därför att i många av Wikipedias artiklar så finns det källhänvisningar. Det finns det väldigt sällan i tidningsartiklar till exempel. Så att om man ska ta reda på vad DN har fått sin information ifrån, så får man nästan ringa upp dem. Och vem har tid med det? Mm. Så det, du ser bara fördelar? Nej, verkligen inte. Men jag försöker nyansera diskussionen lite. Vilka nackdelar ser du då utifrån din horisont? När det gäller vad? Ja, när det gäller att du nämnde ju ett problem då, att få ihop de gamla experterna med de nya experterna. Mm. Så ser du några andra liksom? Ja, alltså hur ska man göra inom Wikipedias etablerade system till exempel, för att alla som skriver på Wikipedia kan göra det anonymt eller gör det i egenskap av att man lägger in informationen och informationen får tala för sig själv. Det är inte jag som expert som man ska lita på, utan det är mina källor i sin tur som man ska lita på. Och det här är en lite så här tankeväxling man måste göra för att kunna anamma det sättet att arbeta på. Mm. Okay. När man jobbar som expert på Wikipedia. Jag kommer med fler frågor sen. Och ni som lyssnar och har reflektioner kring filmen och nu också då vad Lennart kommer att prata om, ni kan ju fylla på med frågeställningar. Jag kommer vara här idag och imorgon också, så att bara ös på med frågor. Jag tänkte börja med att bara berätta väldigt, väldigt kort vad Wikipedia är. Och det är ett uppslagsverk på nätet. Det känner ni säkert till. Och det finns regler för hur uppslagsverk ska finnas. Och det har Wikipedia också. Så det behöver ni inte vara oroliga för. Wikipedia har också den skillnaden mot de flesta andra uppslagsverk, att vem som helst kan vara inne och skriva i det här. Och det är inte så dumt som man kanske kan tro från början. Det är nämligen så att det finns ett självsanerande system i det här. Och jag ska visa lite grann, lite snabbt, hur det här går till. Men först tänkte jag berätta lite grann varför Riksantikvarieämbetet valde att börja jobba med Wikipedia. För det är inte en helt lätt fråga. Och det här, om ni tittar på de här bilderna så ser ni de traditionella informationskällorna längst ner, och sen har ni Wikipedia längst upp där i blått. Det är rätt markant skillnad var får folk information ifrån, och det är naturligtvis där som experter ska finnas, tycker jag i alla fall. Det finns ingen mening med att enbart vara på sin egen webbplats när det ser ut så här. Men det här är inte ett jättebra argument egentligen för att finnas på Wikipedia. Det finns många andra argument som man kan ta till. Och ett är naturligtvis att ja, men vi vill ju inte vara mossiga i alla fall, så därför måste vi ut på internet. Och det är inte heller ett bra argument. Det finns många liknande argument, som om vi samarbetar med andra organisationer så kommer de till vår räddning när vi hotas av nedskärning.
Det är också ett populärt argument, men det är inte särskilt bra tycker jag. Jag tycker det bästa argumentet är det här. Vi gör ändå samma sak. Vi gör det för samma människor. Vi gör det av samma skäl och vi gör det i samma medium. Varför gör vi det inte tillsammans då? Wikipedia har som uttalat mål att sprida kunskap. Vi har besökarna. Vi har uppmärksamheten på oss. Och jag kan berätta, den här Liam Wyatt var den första Wikipedian in residence som har funnits. Jag har ungefär 40 kollegor runt om i världen och det ser lite olika ut. Så att beskriva hur en Wikipedian in residence jobbar, jag kan bara beskriva hur jag har jobbat. Men han var med om en rätt rolig sak. Därför att 2008 så kom en film som hette Indiana Jones and the Kingdom of the Crystal Skull. Alltså den senaste Indiana Jones-filmen. Och folk var jättelata så de skrev bara in Crystal Skull i Google. Och så kom de till artikeln om Crystal Skull istället på Wikipedia. Istället för artikeln om Indiana Jones and the Kingdom of the Crystal Skull, som är en helt annan sak. De här Crystal Skull, alltså kristalldödskallar, det är ett antal fejkade artefakter. Och de här finns på British Museum. De påstås vara lite drygt 6000 år gamla, men i själva verket är de ungefär 200 år gamla. Så det är en spännande historia. Men det som var det häftiga här var att folk skrev alltså in en sak, kom till en Wikipedia-artikel om någonting helt annat och fortsatte att läsa. Inte nog med att de fortsatte att läsa, ströläsa lite grann i artiklarna. De gick ner ända ner till källorna på Wikipedias källhänvisningar längst ner. Och inte nog med det. De klickade på länkarna som gick djupt in i British Museums gömmer på deras webbplats. Och de har aldrig haft så mycket läsare som då. Och det här för mig, det säger en sak, om inte fler. Nämligen att man vet aldrig vilka artiklar som kommer att bli populära. Men vi vet också att folk använder sig av Wikipedia för att komma till de mest oväntade ställen. Så här ser Wikipedia ut. Det här är huvudsidan på Wikipedia. Och jag pratade tidigare om det här, nämligen att alla kan redigera. Och är det någon som vet hur man gör? Upp med en hand. Okej. Okay. Jag ska visa lite snabbt här bara. Man klickar på den där rutan som är längst upp där. Redigera och sen så kan man ändra texten. Och då kommer vi in på den frågan som Erik ställde nämligen tidigare här nu. Men hur kan man hantera den här mängden med redigeringar? Jo, till vänster i menyn där så finns det en länk som heter senaste ändringarna. Och på den sidan så ser det ut så här. Och det här kan se jättekomplicerat ut. Men det här är en lista över allting som händer på Wikipedia. Och ni vet ju, ni känner ju till det här, att det finns nördar till allting. Och det finns nördar som sitter och bevakar den här sidan. När jag gör de här presentationerna så brukar jag visa det här live. Och det är alltid mer effektivt för att då ser man att då har jag inte liksom fejkat det här. Så jag har inte gjort några slides på hur det ser ut. Men när det är klotter som uppstår så dröjer det oftast mindre än en minut innan klottret är borttaget. Så det är inte ett stort problem. Det stora problemet är att Wikipedia saknar massa information. Och därför så startade vi det här projektet som är en projektsida på Wikipedia. Vem som helst kan gå in där, vem som helst kan läsa all information och vem som helst kan också bli en av deltagarna på den här sidan. Och här har vi några i den pilotgrupp som vi har i min Wikipedia in residence-tid. Det sträcker sig, för mig sträcker sig det någonstans runt 160 timmar medan det är en pilotgrupp på 10-15 personer som under 40 timmar ska lära sig Wikipedia. De ska börja att skriva. Det är till och med så att de ska skriva
i ungefär 10 stycken artiklar, bara göra ett antal redigeringar så att de blir vana, och sen ska de ge sig på någonting lite större. Och det kan vara vilken artikel som helst. Så på den här sidan så har folk gått in och använt då som sin startsida. Nu ska vi se. Det var min sista slide. Så jag tänkte, kan vi ta frågorna nu? Ja, vi kan absolut ta frågor nu om det har strömmat in. Och jag vet inte hur vi har det med Erika där borta, om det har kommit in lite frågor. Jag har sett några i Twitterflödet här som jag har studerat. Du kanske vill börja och delge oss någonting? Börja gärna du. Jag ska sätta på min. Ska jag börja? Ja. Ja, då handlade det om det där med mäta igen, tror jag, som jag såg någonstans. Alltså, jag ska se om jag hittar formuleringen här. Då måste jag först hitta glasögonen. Det är under tiden så kan jag presentera att det finns informationsmaterial om hur Wikipedia fungerar. Så det kom till mig så ska ni få ta del av det. Vi har också producerat informationsmaterial om det här med kulturarvet på nätet. Vi vet att det finns många frågor om det här med upphovsrätt. Ja. Och det finns många frågor om, ja, men tar det inte en massa tid att lägga ut saker på internet? Om du ställer här emellan oss så känner du dig trygg. Ja. Frågan var, hur ska det ideella arbetet med externa Wikipedia mätas? Ja, om jag går tillbaka till den här sidan. Om jag får tillbaka min presentation lite snabbt här bara. Mm. Ser ut att komma där. Titta. Nu ska vi se. Då har vi... Kommer man tillbaka en sida här då? Nu ska vi se. Får jag den förra sidan? Du klickar på den röda så går du tillbaka. Säger ja. Den här. Ja. Så, titta. Om man tittar längst uppe där så kan man se att på varje rad så finns det länkar till alla människors bidrag. Alltså alla användares bidrag. Oavsett om de skaffar ett konto eller inte så går det att se exakt vad personerna gör. Och det är så vi har gjort under det här projektet. Att vi mäter då hur mycket de har redigerat och hjälper till och stöttar. Det finns några publiken här som är med i den här pilotgruppen. Kan ni bara lite snabbt räcka upp handen? Ja, det var inte bara några stycken, det var ganska många det. Ja, precis. Ja. Ni har haft det ganska kul, va, när ni har redigerat, eller hur? Jag ställer en ledande fråga här, men det är okej. Okay. Svaret är nej. Det har varit jättetråkigt. Men jag tänker så här, den vanliga användaren orkar ju kanske inte gå in där och följa realflödet. Nej. Och se när det händer klotter och allt sånt där. Hur många nördar bedömer du det är som sitter och bevakar det där? Vi brukar räkna med att det finns ungefär 1000 som inne och redigerar regelbundet på Wikipedia varje månad. Mm. Men det är betydligt fler som gör enstaka redigeringar. Erik, jag fick från Bord 23 här som en respons på när du nämnde tidningar. Varför jämför du inte med NE till exempel i det här sammanhanget? Ja, för det första därför att vi ser oss inte som konkurrenter till NE, utan därför att vi arbetar mer och mer med NE. Vi är i samma bransch. Så att det kompletterar varandra. Ja, precis. Ja. Vi börjar få allt mer och mer samarbeten ihop. Så att... Ja, och det har kommit fler frågor. Hur gör man med de som ständigt kollar eller ändrar en viss sida med illasinnade? Ja, om de är illasinnade icke-demokrater, till exempel en rasistisk organisation. Mm. Den här senaste ändringarna är ett av de bästa verktygen. Men det finns också så kallade bevakningslistor. Så att om jag tycker att en artikel är intressant så kan jag lägga upp den på min bevakningslista, och sen om någon går in och ändrar så ser jag det. Jag kan se exakt om ett komma har flyttats eller vad det nu är som har hänt. Och det är väl, av de här 1000 då, så är det väldigt många som använder bevakningslistan då, som sin utgångspunkt och tittar vad det är som händer. Mm. En fråga till här. Vad vet Wikipedia om era användare och de som bidrar? Vad vet ni om dem? Just nu så håller vi på faktiskt med en användarundersökning, och vi har gjort det ett par år nu. Men vi vet inte särskilt mycket egentligen. Det finns naturligtvis en hel massa fakta om det här, och den som vill kan komma till mig efteråt. Men det om man ska göra en väldigt kort beskrivning så kan man säga att det är en man. I 9 fall av 10 är det män som skriver på Wikipedia, och det tycker vi är synd. Fler kvinnor in på Wikipedia. Medelåldern är ungefär 33 år.
De är ofta väldigt högt utbildade, ofta inom naturvetenskapliga ämnen, och av någon anledning singlar. Det är den ultimata nörden alltså. Ja. Det var... Apropå kvinnor så twittrar Susanne De Paulis här, och hon funderar på vem som ska hinna göra en wiki-artikel om kulturarvslyftet först. Yes. Jag eller någon annan, säger hon. Det måste bli en tävling, absolut. Ja, det måste ju absolut bli. Vi måste utlova ett pris till den som gör det. Vi ska också säga det. Det är bra. Ja, vi ska säga det också att det går naturligtvis alldeles utmärkt att ställa frågor till Michael Edson. Även om han nu var med i inspelad form här, så har han lovat att om ni twittrar eller på annat sätt ställer frågor som är riktade till honom, så ska vi försöka hosta fram svar till det till imorgon i alla fall. Va? Ja. Ja. Så det går jättebra. En sista fråga, hinner vi med dig, Erik? Ja, vi hinner en sista fråga. Ja. Är NE-författare inne och justerar texter? Ja. Svar ja. En av mina grannar jobbar på NE och skriver på Wikipedia. Okej. Både och. Det är som sagt ingen konkurrenssituation, utan vi har lite olika syfte. Men du, Erika, vi ska fånga upp en fråga som kom mycket tidigare idag. Vi tackar Lennart så hemskt mycket, tycker jag, för den här intressanta dragningen.